Hej och välkomna till dagens medlemsseminarium om läget i svensk ekonomi och kanske framförallt hur det kommer bli framöver vad gäller ekonomin, BNP, räntan, valutan, inflationen och så vidare. Vilket ju är bra att känna till om man driver företag. Och till vår hjälp har vi Riksbanken, närmare bestämt Anna Breman som är vice riksbankschef. Och jag ska presentera henne lite närmare snart. Kort bara lite om Handelskammaren. Vi är 2900 medlemmar i 51 kommuner i västra Sverige. Och det är vi hemskt glada för. Och det är ni som äger oss, glöm inte det. Det är ni som säger åt oss vad vi ska göra och tycka och så vidare. Så engagera er i Handelskammaren. Vi har funnits väldigt, väldigt länge, sedan 1661, så vi har stolta traditioner. Och vi har kontor som ni ser runt om i Västsverige och faktiskt också ett kontor i Stockholm där vi, det är ju makten sitter och som vi försöker då påverka för att få så bra förutsättningar som möjligt för att driva företag i Västsverige. Jag ska också påminna om nästa medlemsseminarium. Det är den 6 maj och handlar om hur man förebygger cyberhot. Och det är ju på tapeten nu med cyber security på alla sätt och vis. Och ju är hemskt viktigt för de flesta av er, tror jag, att ha koll på detta. Och det är alltså den 6 maj 11.30 till 12.30 för alla er medlemmar. Kort innan vi släpper in Anna och hur det går för Sverige och världen så ska jag berätta lite kort om hur det går i Västsverige. Vi frågar ju våra medlemmar varje månad. Och det har vi gjort sedan 2003 och då frågar vi hur ser ni på konjunkturen på 3 månaders sikt respektive 12 månaders sikt. Och det smällde ju till rejält här för ett år sedan och vi fick siffror som var, vi inte hade sett sedan finanskrisen. Inte ens i närheten sedan finanskrisen. Men däremot så ser vi också att det återhämtade sig mycket, mycket snabbare än finanskrisen. Då i slutet på 2008, början på 2009, så låg de här kurvorna under noll 6 månader längre än vad de gjorde den här gången. Så i vårt perspektiv så var det en klart mer V-formad kurva än vad det var då. Sen om det är V, L eller U och så vidare är ju svårt att avgöra. Men det var klart mer V-aktigt så att säga, att det är snabbare återhämtning än vad det var finanskrisen då för 12 år sedan. Ja, tiden går fort. Och tittar vi på senaste månaden, det vill säga härom veckan när vi frågade, så visar det på rekordoptimism på både 3 respektive 12 månaders sikt. Det är flera år sedan vi hade så höga siffror på 3 månaders sikt och 12 månader lika så. Och det är klart att då ska man ha med sig att då utgår man ju från dagens situation att man ser att det blir väldigt mycket bättre på 3 respektive 12 månaders sikt. Det innebär ju inte, det är inte den absoluta nivån på konjunkturen vi pratar om utan förväntningarna jämfört med dagens läge ska vi komma ihåg. Bra, då är jag nöjd så och skulle vilja få upp Anna Breman. Vi konstaterar därför att jag har intervjuat väldigt många riksbankschefer, både vice och vanliga riksbankschefen Stefan Ingves. Och alla har de tidigare varit äldre än mig, men nu har jag faktiskt en som är yngre än mig och det är väldigt roligt. Anna Breman som är före detta chefsekonom på Swedbank och doktor i nationalekonomi. Och har koll på detta helt enkelt. Sen har hon ju en hel riksbank till sin hjälp också som ger väldigt mycket avancerade prognoser och så vidare. För att kunna tala om hur ser läget ut idag och hur kommer det se ut framöver. Och också ta då relevanta beslut för räntan som ju är så viktig för mängder med saker i ekonomin helt enkelt. Så med det skulle jag vilja lämna över ord till dig Anna. Hör du oss och hör vi dig? Tack så mycket. Den här globala pandemin, den slog ju till för drygt ett år sedan. Och så här drygt ett år senare så är det 3 miljoner människor som har mist livet i corona runt om i världen. I Sverige så vet ni att vi närmar oss 14 000. I USA, där jag har bott flera gånger, är det över 570 000 människor som har mist sina liv. Det här är en hälsokris som också har orsakat en djup ekonomisk nedgång. Och när krisen slog till under förra året, då var det också nära att det utlöste en finanskris. Nu har vaccinationer kommit igång och det är väldigt positivt att se att dödstalen är på väg ner och att vi har en ekonomisk återhämtning.
Men krisen är inte över. Det är för tidigt att tro att vi är helt ute ur den här krisen, även om det finns många positiva tecken att vi kommer att ta oss ur den här krisen. Så låt mig börja med den positiva delen av världsekonomin. Och det handlar om global handel. Så om vi tittar på nästa bild så tror jag att ni kommer känna igen er. Har ni fått upp det nu? Det här är Göteborgs hamn. Och global handel, det är den positiva delen som vi ser i världsekonomin just nu. Det är där som vi har en V-formad återhämtning. Global handel med varor har helt återhämtat det djupa tappet som var under förra året. Och det syns ju även i de svenska siffrorna. Så svensk export går riktigt bra och industriproduktionen går också riktigt bra. Och det är det här som drar svensk ekonomi just nu. Men återhämtningen som vi ser, den är ojämn. Den är ojämn mellan olika länder, den är ojämn mellan olika sektorer. Och det gör ju att även olika företag och hushåll påverkas fortfarande mycket olika. Så innan vi går in på exakt hur vi ser på ekonomin nu, så vill jag prata kort om vad Riksbanken har gjort under den här krisen. Så om vi går till nästa bild, och det är den här som var animerad, som ni inte kommer kunna klicka fram allting nu. Men normalt under ett år, då har Riksbanken 5 penningpolitiska beslut. Under förra året så hade vi ungefär 20. I stort sett kan man säga att mars och april var ett enda långt krismöte. Det började redan den 12 mars när vi gjorde den första åtgärden. Och det var utlåning till banker för vidareutlåning till företag. Och sen fortsatte det med att vi sjösatte ett stort obligationsköpsprogram några dagar senare. Och sen ytterligare några dagar senare så erbjöd vi bankerna att låna i svenska kronor och även i dollar. Så ni kan se här på den här bilden alla de här olika besluten som har fattats. Och vi gjorde det här. Det första syftet, det var ju att vi ville undvika att krisen utvecklades till en finanskris. Vi såg att ingen ville sitta på några obligationer utan alla ville sälja. Om priset faller på en obligation då går ju räntorna upp. Så risken i det här det var ju att hushåll och företag mitt under en brinnande kris skulle möta högre räntor. Och det vill man ju inte ha under en svår ekonomisk nedgång. Det andra var att vi ville att livskraftiga företag skulle kunna överleva den här pandemin. Så vi ville att kreditförsörjningen från bankerna ut mot företagen och hushållen skulle fungera. Vi ville också skapa förutsättningar så att när pandemin väl var över så skulle vi kunna se en stark och god återhämtning i svensk ekonomi. Och alla de här sakerna, det gör vi ju i slutändan för att vi ska värna det som är vårt mål. Det är prisstabilitet, det man kallar ett fast penningvärde. Så låt oss se hur det här har gått. Om vi tar nästa bild. Jag ser inte bilderna själv, så jag antar att ni nu ser bilden där det står oro på finansiella marknader och stigande räntor. Då ser ni den ränteuppgång som var i början av krisen. Och ni kan se här att det här är skillnaden i räntor mellan företagsobligationer, säkerställda obligationer som också kallas bostadsobligationer och kommunobligationer. Skillnaden mellan dem och statsobligationer. Så det är inte räntenivåer utan skillnaden som jag nämnde. Och ni ser att det var allra bäst för företagsobligationer men även bostadsobligationer och kommunobligationer steg. Och när Riksbanken sen gick in och sa att vi kommer köpa den här typen av obligationer, då började räntorna falla. Och tittar ni noga i den här grafen så ser ni att ni ser början till en nedgång på bostadsobligationer och kommuner. Men sen om man klickar fram, det var först när vi sa att vi även skulle köpa företagsobligationer som räntorna där började komma ner. Och nu ser ni att i dagsläget så har räntorna kommit tillbaka till nivåer som de var innan krisen. Och till och med så att skillnaden mot statsobligationer har sjunkit lite. Går vi vidare sen, då kommer ni se här en bild som ni har en världskarta. Och där ser ni vår bedömning av läget för global ekonomi just nu. Det här är vår nya prognos som kom ut igår. Ni ser Kina, där krisen började. De började återhämta sig redan förra året. Man ser en stark tillväxt i år. I USA, där hade man en nedgång på över 3% förra året. Men i år förväntar vi oss en mycket hög tillväxt, över 6%. Och det är både vaccinationer som har kommit igång, men det är också stora stimulanser både från penningpolitiken och finanspolitiken.
Om man tittar på eurozonen så följer den kraftigare än USA och Kina förra året. Och när man faller mycket, då har man ju lågt jämförelsetal. Då kan man ju tänka sig att återhämtningen blir ännu starkare. Och vi ser en återhämtning i Europa i år, men den är lite trögare. Det går trögare nu i början av året och vaccinationerna dröjer. Och finanspolitiska stimulanserna är inte riktigt lika stora som i USA, även om de är stora även i Europa. Och Sverige har ju klarat sig relativt väl i internationell jämförelse. Vi hade ett kraftigt fall i BNP under förra året och vi ser en god återhämtning i år. Men det som man tittar på den globala ekonomin och man tittar på den svenska, så får man komma ihåg att det är stor skillnad mellan olika länder. Men det är också stor skillnad mellan olika sektorer. Så tar vi nästa bild. Då ser ni hur tudelad den här återhämtningen var. När ekonomin, jag vill inte använda ordet kraschade, men när vi hade en djup ekonomisk nedgång under förra året, då gick ju alla sektorer dåligt. Det var ju värst för dem som man kallar kontaktnära branscher, det som är relaterat till hotell, restaurang, turism, frisörer och så vidare. Men även industrin hade det tufft i början. Och klickar ni fram då till nästa bild, då ser ni vilken skillnad det är i återhämtning mellan olika sektorer. Ni ser att industrin, som jag nämnde i början, den har ju redan återhämtat tappet och den ligger nu på en högre nivå än vad den gjorde innan krisen. Medan hotell och restaurang, där såg man ju en djup nedgång. Det blev lite bättre över sommaren när smittspridningen minskade. Sen gick det tillbaka igen och nu har det börjat återhämta sig lite. Men man ligger på en nivå som är 30% under vad det var innan krisen. Så det här är fortfarande en bransch som kämpar kraftigt i motvind. Och hela tjänstesektorn har fortfarande inte återhämtat det tapp som vi hade under den här krisen. Och det här är också då effekt om man tittar på arbetsmarknaden. Så man går vidare till nästa bild, då ser man att även arbetsmarknaden är väldigt tudelad. Det är vissa grupper som har drabbats hårt under den här krisen. Det är framförallt unga och utrikesfödda. Så arbetslösheten har stigit bland yngre. Klickar man fram igen så ser ni att arbetslösheten bland utrikesfödda också har stigit. Och klickar man ytterligare en gång så ser ni en bild där ni ser att arbetslösheten bland inrikesfödda 25-54 år, den ligger väldigt lågt och den har stigit lite, men den ligger kring 3%. Så vi har en tudelad arbetsmarknad, den var tudelad innan krisen, men krisen har spett på den tudelningen och vissa grupper har det fortfarande väldigt tufft. Arbetslösheten som helhet ligger fortfarande högt. Och tyvärr är siffrorna exakt just nu svåra att mäta för man har gjort en omläggning i statistiken, så olika källor visar olika, men det vi ser är att sysselsättningen har inte återhämtat sig och arbetslösheten är fortfarande för hög. Går vi vidare till nästa bild, då ser ni det som är Riksbankens målvariabel, det är inflationen. Och inflationen har varit volatil, det har varit skakigt, stora kast. Under förra året då hade vi låga energipriser som drog ner inflationen. Sen kom pandemin och spädde på den nedgången. Och ovanpå det så blev det väldigt svårt att mäta inflationen. För vissa saker gjorde inte konsumenter på samma sätt som tidigare på grund av pandemin. Och man har vikter som man mäter olika delar av konsumtionen för att få en helhetsbild av inflationen. Och det gick inte att mäta inflationen, eller det blev helt enkelt missvisande. Om ingen reser, men man fortfarande ska mäta det, då blir det svårt att mäta. Så att inflationen har varit skakig, den föll. Nu i början av året har inflationen kommit tillbaka och den ligger på en högre nivå. Och det var helt väntat, för det var de här låga energipriserna som föll ut och en del effekter av pandemin. Men vi ser framför oss att inflationen fortsätter att vara volatil och redan till sommaren så kommer inflationen komma ner igen och sen tar det flera år, är vår bedömning, innan inflationen är tillbaks kring 2% som är vår målnivå. Och får vi komma ihåg att om tillväxten nu ska komma tillbaka, vi ska se en återhämtning i hela ekonomin, inte bara i delar av ekonomin utan alla sektorer får en chans att återhämta sig, att vi ser att arbetsmarknaden stärks för alla grupper och att inflationen ska komma tillbaka mot målet, då krävs det en fortsatt expansiv penningpolitik. Så byter ni till nästa bild, då ser ni inriktningen på penningpolitiken i dagsläget.
Och det beslut som vi fattade i måndag som kommunicerades igår. Vi fortsätter med de obligationsköp som vi har gjort nu sedan förra året. Vi har en ram på 700 miljarder och vi kommunicerade hur de här olika köpen fördelas mellan statsobligationer, bostadsobligationer, kommunobligationer och företagsobligationer. Och sen har vi också sagt att reporäntan som har varit på noll under hela krisen, den ligger kvar på noll. Och vår bedömning är att reporäntan kommer ligga på noll nu under de kommande åren. Och tar vi nästa bild då, då får ni helhetsbedömningen som vi har på svensk ekonomi och BNP. Och det ni ser här, det är ju det här tappet. Den blå linjen är hur mycket ekonomin föll. Och den röda linjen är prognosen från februari förra året. Och det som är lite speciellt nu, det är att när man har en djup ekonomisk nedgång, om man tänker finanskrisen, även 90-talskrisen, så brukar det tyvärr ge långsiktiga effekter på ekonomin. Så det är ovanligt att BNP helt återhämtar det tappet som man har. Det som är positivt är att vi ser vid den här krisen att vi faktiskt kan återhämta den nedgången och komma tillbaka på samma tillväxtbana i svensk ekonomi som vi hade innan corona. Det är det som den här grafen visar. Men när jag säger det så är ju det en anledning till att vara optimistisk. Men man får inte blanda ihop att vi kan få tillbaka BNP på samma nivå med att allting blir som innan krisen. Utan jag tror att vi kommer se effekter av den här krisen på längre sikt som också kommer påverka den ekonomiska utvecklingen. Och jag är säker på att ni sitter och tänker på olika saker nu. En sån uppenbar sak, det är ju att e-handeln har ökat under den här krisen. En annan sak är att vi ser en ökad fokus på klimatrisker och grön omställning och hållbarhet inom företag som är positiv och faktiskt accelererat under den här krisen. En tredje sån är självklart hemarbete och att hushållen förväntar sig en del, alla kan ju inte jobba hemifrån, men en del förväntar sig att kunna jobba mer hemifrån. Och det här ser vi har haft en effekt på bostadsmarknaden. Så jag tänkte avsluta med några bilder som handlar om svensk bostadsmarknad. För vi har ju sett, som ni vet, en kraftig uppgång i priserna på bostadsmarknaden under det senaste året. Så går vi vidare till nästa bild. Då ser ni den uppgång vi har haft i bostadspriser i Sverige men också i några andra länder. För det här är en global trend. Det är inte bara i Sverige vi ser det här. Utan vi ser det här i många jämförbara länder. I våra grannländer, i USA, Storbritannien, även i Kanada som ni ser här. Men en annan sak som är samma mellan olika länder, det är att villapriser tenderar att öka mer än lägenhetspriser eller bostadsrätter som vi har i Sverige. Så går vi vidare till nästa bild. Då ser ni prisutvecklingen på villor och bostadsrätter mellan 2005 och 2020, det genomsnittet. Tittar ni i Göteborg så ser man att bostadsrätterna var det som faktiskt ökade mest i landet under den här perioden. Ungefär 8% per år, villorna lite mindre, 5-6%. Klickar ni vidare till nästa bild, då ser ni vad som hände under det senaste året. Och det är alltså att villapriserna springer iväg. Även bostadsrättspriserna har ökat men inte i lika stor omfattning. Och det här gäller i stort sett alla, både de medelstora städerna och de här största kommunerna i Sverige. Och då blir ju frågan, vad är det som förklarar det? Ja, det är en koppling till penningpolitiken som många frågar efter. Och då har ni på nästa bild, det är de boräntor som hushållen faktiskt möter. Och jag visar er att ett syfte med penningpolitiken i början av krisen, det var ju att se till att hushållen inte skulle möta högre räntor. För det är det sista man vill ha när arbetslösheten stiger och företagen har det tufft. Och det ser vi att den här uppgången vi såg i bostadsobligationer, den hann aldrig spilla över i faktiska boräntor som hushållen möter. Så de har varit stabila under krisen och även den blå linjen, ni ser förväntad rörlig boränta på 5 år. Den har sjunkit lite men den har också varit i stort sett stabil under den här krisperioden. Så förändringar i hushållens boräntekostnader är ju inte den stora förklaringen. Utan den stora förklaringen, det verkar helt enkelt vara andra faktorer. Vi skriver en lång fördjupning i den senaste penningpolitiska rapporten kring det här. Vi tittar på
viljan att arbeta mer hemifrån. Vi tittar på att villor ökar mer än bostadsrätter. Stora lägenheter ökar mer, priset mindre på vissa orter. Det har varit ett högt sparande under den här pandemin, delvis ofrivilligt. Man har inte kunnat konsumera vissa saker som man brukar göra, och det har lett till att man istället har haft mer pengar att kunna lägga på ett boende. Och så ser vi också den här tilldelningen i arbetsmarknaden. Att många grupper har haft ett jobb att gå till, och de grupper som har haft det allra tuffast, det är de som ofta tyvärr då står utanför bostadsmarknaden. Så bostadsmarknaden har drivits av de grupper som har haft kvar ett jobb och haft ett ökat sparande och haft möjlighet i större utsträckning att kunna jobba hemifrån och då velat haft ett större boende. Men frågan kommer ju såklart om Riksbanken ändå borde kunna agera för att motverka den här trenden, för att bostadspriserna stiger så här snabbt är ju inte långsiktigt hållbart. Man kanske borde höja räntan eller sluta köpa bostadsobligationer. Och då måste vi fundera på, vi kan ju ta nästa bild, det är min sista bild här som visar på påbörjade bostäder i Sverige. När man ser hur lågt utbudet och hur lågt byggandet har varit av villor ända tillbaka till 90-talskrisen. Och så ser man bostadsrätter, det har varit väldigt volatilt mellan åren, väldigt konjunkturkänsligt. Och det jag vill säga med det här, det är att den stora frågan på svensk bostadsmarknad, det är en obalans mellan efterfrågan och utbudet på bostäder. Och en högre ränta skulle inte rätta till det problemet. Utan om Riksbanken skulle höja räntan eller om man skulle sluta köpa bostadsobligationer i dagsläget, vad skulle då hända? Jo, ni förstår att marknaden har ju den nivåer vi ser i räntorna idag. Det är ju förväntningar som marknaden har på att Riksbanken ska fullfölja det vi har sagt att vi ska göra. Så skulle vi dra tillbaka det här mycket tidigare än vad vi har sagt, då skulle ni väldigt snabbt se en ränteuppgång. Det skulle gör att hushållen får sämre ekonomi, företagen får sämre ekonomi. Vi skulle se en stigande arbetslöshet, en lägre inflation som följd. Vi skulle helt enkelt förmodligen ta koll på den återhämtning som vi ser i svensk ekonomi innan den riktigt har hunnit ta fart. Så som jag visade i början så är det bara delar av svensk ekonomi som har återhämtat sig. Och ytterligare en effekt skulle vara att kronan skulle stärkas. Och en kronförstärkning skulle slå just mot de delar av ekonomin som går riktigt bra just nu, det vill säga exporten. Så ni förstår att när vi sitter och ska väga det här, då måste vi väga en betydligt sämre utveckling i svensk ekonomi mot att kanske ha en effekt på bostadsmarknaden. Men bostadsmarknaden, det finns andra saker man kan göra för att dämpa den utveckling vi ser. Vi har Finansinspektionen som har makrotillsynsåtgärder, amorteringskrav exempelvis. Och man kan ju också göra andra reformer, bostadspolitiska, skattepolitiska reformer för att få bättre balans på sikt på svensk bostadsmarknad. Och det ansvaret ligger på Sveriges riksdag. Penningpolitiken kommer aldrig kunna hantera de obalanser vi har på svensk bostadsmarknad. Så med det, låt mig avsluta sista bilden bara för att sammanfatta penningpolitiken våren 2021. Vi ser en återhämtning i svensk och global ekonomi. Det är positivt. Men pandemin är inte över. Återhämtningen har påbörjats, men bara i delar av ekonomin. Och vi behöver fortsätta att ge stöd till svensk ekonomi så att hela ekonomin får en chans att återhämta sig. Att vi ser att livskraftiga företag i de branscher som fortfarande har det väldigt tufft får en chans att återhämta sig. Att arbetslösheten kommer ner så att resursutnyttjandet kan stiga och att även inflationen kan stiga mot målet på sikt. Så vi kommer vara uthålliga i det här, så tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Och jag ser mycket fram emot att höra era frågor. Tack så mycket, Anna. Så, hörs jag bra nu? Hör du med, Anna? Ja, bra. Jag hör dig bra. Tack så hemskt mycket för detta, Anna. Och jag ska väl kanske inte grotta mig ner så jättemycket i Riksbankens alla åtgärder. Jag pratade ganska mycket om det med Stefan senast. Ska se om vi kan få lite mer publikfrågor och kanske prata lite mer om hur du ser på ekonomin framåt.
Men min första fråga är, när jag på 80-talet och lyssnade på Aktuellt med ena örat här som pojk, när mina föräldrar tittade på Aktuellt, så var det ständigt kämpan med hur ska vi få ner den här förhatliga inflationen. Och nu när man tittar på nyheterna så är det tvärtom. Hur ska vi få upp inflationen? Och då så hade vi inflationssiffror. Det är svårt för ni som är unga idag att förstå. Men då var det enorma inflationstal jämfört med idag. Jag tror pappa sa att vi hade något, en ränta på 12% sådär på huslånet och sådär. Och nu ligger vi på jättelåga inflationstal. Vad är de riktigt stora skillnaderna mellan ekonomin då och idag som gör att vi är så diametralt olika situation? Ja, det är verkligen diametralt, nu vet jag inte ens om jag sa rätt, men det är en väldigt annorlunda situation idag från 70-80-talen. Och jag måste säga att jag kan verkligen relatera till det här att du säger att man hörde föräldrarna lyssna på Aktuellt. För jag kommer ihåg att jag alltid fick gå och lägga mig, så tittade de på Aktuellt klockan 9 där på kvällen. Men det är en väldigt stor skillnad. Och det är flera faktorer som är annorlunda idag mot vad det var då. En stor skillnad då, det var att inflationsförväntningarna var så höga. Och det nämnde jag faktiskt inte under min presentation. Men om ni läser vad Riksbanken skriver, så betonar vi väldigt ofta stabila inflationsförväntningar. För det som gick fel på 70-80-talet, det var att inflationsförväntningarna hela tiden var väldigt höga. Så hushållen förväntade sig en inflation på 8, 9, 10%. Och då förväntade man sig löneökningar som var lika stora för att kompensera för den här höga inflationen. Och då blev det hela tiden en dålig spiral. När löneökningarna blev jättehöga, inflationen blev lika hög. Så reallöneökningen var i praktiken under 70-80-talet noll. Och det gjorde att efter 90-talskrisen, då sa man att nu ska vi ha en låg och stabil inflation och så ska vi fokusera på att få reallöneökningar istället. Och det har vi faktiskt fått. Så vi har sett nu att trots att vi har haft en inflation så har löneökningarna genomsnitt varit lite högre. Så hushållens reala inkomster har varit bättre sedan 90-talet. Det är en jätteviktig, jag skulle nog säga att det är den största förklaringen. Men det finns andra faktorer också. Jag vill nämna två till. En viktig förklaring, det är faktiskt demografi. Vi hade skillnad, vi hade betydligt yngre hushåll då som investerade väldigt mycket. Och nu har de här hushållen börjat bli äldre och sparat väldigt mycket. Det gäller inte bara Sverige utan det gäller globalt. Och de har en högre sparande och mindre investeringar. Det både påverkar räntor, men det gör att efterfrågan blir lägre i hela ekonomin. Så det är en faktor. Ett lägre efterfrågan tenderar ju att dämpa inflationen. Och sen den tredje och kanske ännu viktigare frågan, det är globaliseringen. Den har varit tydlig sedan 70-80-talet. Kina kom in på internationella marknader, både då med mycket mer arbetskraft som gjorde att arbetskraften, vi fick en mer global arbetskraft, men också att de började producera mycket varor till ett lågt pris. Och den här globaliseringen och internationaliseringen av handel och arbetsmarknad har också bidragit till att pressa ner inflationen, är de bedömningar som finns. Men vi ska inte glömma det här med inflationsförväntningar, och det är därför som Riksbanken är så fokuserade på att ha väl förankrade inflationsförväntningar runt vårt mål nu som är 2%. Ja, så det är en uppmaning från Riksbanken att tänka att det blir 2% och agera som det blir 2%, så blir det 2%. Då blir ert jobb mycket enklare dessutom. Ja, tack så mycket Anna. Man läser i tidningen om de här enorma stimulanserna, och då pratar jag inte bara om i Sverige utan kanske framförallt i USA. Och det är helikopterpengar, alltså man skickar ut checkar till folk och man har tryckt enorma mängder dollar det senaste året. Och man läser lite om att ja, inflationen och sådär kanske på väg upp och sådär. Men ni har väldigt låga förväntningar på inflationen ändå. Det dröjer flera år innan den kommer upp till, i Sverige då ska sägas. Sen är det ju så att om det blir hög inflation i våra övriga OECD-länder så påverkar det oss såklart. Varför blir det inte mer inflation med de här enorma stimulanserna? Man kastar pengar efter folk nästan. Varför blir det inte högre? Ja, men det är jättebra att du frågar det där. Det är lite olika saker nu. Men den inflation i omvärlden som påverkar oss mest, det är ju faktiskt det euroområdet. För vi har mest handel med övriga EU, framförallt då euroområdet. Och där ser vi fortfarande ett lågt inflationstryck. Deras ekonomi kommer ta längre tid att återhämta sig. De har en högre arbetslöshet jämfört med USA.
mer lediga resurser. Och den här låga inflationen inom euroområdet, den påverkar ju då även vår importerade inflation. Så det är liksom, det är en förklaring. Tittar man handelsvägt så förväntar vi oss det vi kallar KIX-inflationen, alltså den handelsvägda inflationen, då förväntar vi oss att den ska stiga mot 2%, men det kommer dröja lite, även om den då kanske blir lite högre i USA på sikt. Så det är en sån faktor. Sen är det de här globala marknaderna, att vi har företag som producerar runt om i hela världen, man fokuserar väldigt mycket på kostnader, vi har digitaliseringen som också påverkar prisbildningen, ökad e-handel, ökad konkurrens. Så det finns många sådana strukturella faktorer som fortfarande håller tillbaka inflationen. Med det sagt, för jag nämnde demografi förut, det finns faktiskt en diskussion, förutom de här penningpolitiska stimulanserna och finanspolitiska stimulanserna, det är om att vi faktiskt går mot mycket mer åldrade befolkningar nu. Alla de här som har sparat inför att gå i pension, när de väl går i pension runt om i västvärlden, då kanske de drar ner på sitt sparande och konsumerar mer av sina pengar. Och det kanske kan leda till ett högre inflationstryck. Det är en sån diskussion som finns. Tittar man på Japan som har en av de mest äldre befolkningarna i världen, så ser man att det är inget inflationstryck. Men det finns den här olika typen av förändringar som sker över väldigt lång tid i ekonomin som påverkar och som nu kanske är på väg att ändra sig. Så det måste vi ha lite uppmärksamhet på. Men det är ingenting som vi tror kommer påverka på kort sikt. Och tar man den sista frågan bara när det gäller stimulanserna då. Det stämmer att centralbanker har ju hållit räntorna låga och köpt mycket obligationer för att stimulera ekonomin. Men när vi köper de här obligationerna, då är det en tillgång som vi har. Så att det är ju inte så att de här pengarna kommer ut direkt till hushållen. Det är ju finanspolitiken som kan ge stöd till hushållen och företagen mer direkt. Utan det här går ju via det finansiella systemet, och det gör att ränteläget blir lågt i ekonomin som helhet. Det är det som är effekterna av de här obligationsköpen. Så det är ju inte direkta pengar till hushåll och företag. Det kommer från finanspolitiken. Ja, och de har ju också varit stora finanspolitiska stimulanser runt om i världen. Vi kommer kort lite in på det snart. Inflationen är viktig för den påverkar ju räntan. Hur säker är du på att räntan kommer ligga kvar runt noll de kommande överskådlig tid? 3-5 år höll jag på att säga. Men alltså, och att inte inflationsförväntningarna skjuter åt ena eller andra håll. För det kan ju också vara så att ni tvingas sänka räntan. Men hur känns det med det? Känns det säkert, någorlunda säkert, att det kommer ligga kvar runt noll? Ja, men det är den bästa bedömningen som vi gör i dagsläget, att reporäntan nu ligger kvar på noll under vi har ju en prognos som sträcker sig in i början av 2024. Under den perioden så är vår bedömning att reporäntan ligger kvar på noll. Vi har i penningpolitiska rapporten två alternativscenarier. Ett scenario där det inte blir lika bra som vi tror, och ett scenario där det faktiskt blir bättre. Och skulle det bli betydligt sämre, ja, då kanske vi behöver göra ytterligare stimulanser. Då kan vi ju sänka räntan, eller vi kan köpa mer obligationer, eller på andra sätt se till att kreditförsörjningen fungerar bra. Om det skulle bli betydligt bättre i prognosen, vi kanske får en ännu starkare tillväxt. Det kanske är så att den här finanspolitiken i USA spiller över ännu mer på världsekonomin, eller vi kanske får ännu mer från Sverige, eller att det går ännu bättre nu när vaccinationerna kommer igång. Då säger vi att om inflationen skulle skjuta över målet under en period, då är det inte så att vi nödvändigtvis behöver strama åt. Eftersom inflationen har legat under målet, så kan vi ha en viss tolerans för att inflationen blir lite högre under en period, just för att förankra de här inflationsförväntningarna som jag pratade om kring 2%. Så att blir det bättre, inte säkert att vi behöver strama åt. Blir det sämre, så kanske vi behöver göra mer, för det är asymmetriskt. Det är just nu svårare att få upp inflationen till målet än att om inflationen skulle bli högre att dämpa den på sikt. Just det. Alltså kan man tänka sig att det är ganska säkert med hyfsat låga räntor ganska länge, för det är snarare det och det hållet ni går då så att säga, än att skärpa till genom att höja räntan.
vad ska jag säga, om vi tittar på de här industrin, du var inne på att det går väldigt bra för industrin, det kan man ju se i de här rapporterna som har kommit nu i första kvartalet. Vad är er tro om det? Kommer det fortsätta gå ännu bättre under de kommande kvartalen för industrin, eller kommer man välja att nu när vaccinationen kommer så vill kanske man lägga pengar på annat? Man kan nu åka på hotell och resor och sånt här snart framöver, och så ändrar man konsumtionen. Jag tror att det är en jättebra fråga. Jag tror att det kommer fortsätta gå bra för industrin. Och jag tror att de här finanspolitiska stimulanserna som vi ser runt om i världen, både i Europa och USA, kommer hjälpa till. Och jag tror inte vi ska underskatta den inriktning nu när man har på exempelvis gröna omställning och mer fokus på infrastrukturinvesteringar exempelvis i USA. För det här kommer ju kräva stora investeringar, och det kommer gynna industrin och det kommer gynna svenska företag som ligger i framkant när det gäller den här typen av frågor. Vi har ju hela fordonsindustrin som också håller på att ställa om och behöver investera, och det kommer i många länder finnas incitament för att folk då ska investera i de nya produkterna som kommer. Så jag tror att man kan nog vara med fog. Nu låter jag försiktigare än vad jag känner mig. Jag tycker man kan vara optimistisk med detta. Sen vet vi att det kan vara tillfälliga problem. Vi hade ju de här fartygen som fastnade i Suezkanalen. Det är brist på halvledare. Det är dyra fraktpriser. Så det kommer säkert komma en del hack i kurvan och en del motgångar. Men jag tror långsiktigt så tror jag att vi kommer se en god nivå på industriproduktionen och exporten. Sen är det ju de här andra delarna som också behöver få en chans att återhämta sig. Och det var det jag ville verkligen betona, att för att hela svenska ekonomin ska återhämta sig, vi får se en bra återhämtning på hela arbetsmarknaden, så behöver ju även de sektorerna som är hotell och restaurang kopplat till turism, de behöver ju också få en chans att återhämta sig, och då behövs vaccineringarna, och vi behöver se att smittspridningen minskar och på sikt även att resandet kan börja igen. Men det kommer nog tyvärr då dröja lite längre, men det finns ju utrymme för både och. Det är inte så att om hushållen börjar konsumera de sakerna igen så kommer det dra ner industriproduktionen, för sparandet har varit högt, så att det kommer finnas utrymme för båda. Ja, det låter ju mumma för Västsverige som ju är vår landets starkaste industriregion och dessutom världsledande vad gäller elektrifiering och omställning av fordonssektorn. Så att många investeringar framöver här i Västsverige. Du, innan vi släpper in publiken här så ska jag ställa en fråga till, och det gäller finanspolitiken. Hur ser ni på skuldnivåerna? Alltså efter finanskrisen så ökade skuldnivåerna kraftigt hos, du pratar ju om staterna då, inte folks skuldnivåer, för det är ju något helt annat. Och så nu kommer denna krisen, stora stimulanser igen från de olika staterna. Hur kan, om vi tittar på västvärlden, om vi tittar på euroområdet och USA, hur ser det ut med skuldnivåerna egentligen? Hur mycket kan de öka? Ponera nu att det kommer en kris till här inom 3 år. Som kräver lika stora stimulanser igen. Går det, eller kan man, vad går gränsen? Ja, men skulduppbyggnad är alltid en risk. Och det ska man vara medveten om. Det som är skillnad nu är att räntenivåerna är lägre. Så hållbarheten i statsskulderna blir bättre när vi har en lägre räntenivå. Så att det finns en annan möjlighet idag att använda finanspolitiken för att stimulera ekonomin mot vad det kanske gjorde för 10, 15, 20 år sedan. Och det är ju, tittar man på IMF och andra bedömare, så anser ju de att man ska använda finanspolitiken idag för att ta sig ur den här krisen. Och de säger också precis det jag säger, att det är mer hållbart i dagsläget. Men det viktiga är ju att det då också att det blir bra finanspolitik som leder till investeringar, helst även en grön omställning och en god tillväxt på längre sikt. För att hållbarheten i statsfinanserna är inte bara påverkad av skuldnivån, utan har man en god tillväxt då minskar ju inte skulderna så mycket, för de kan till och med minska då för att ekonomierna växer. Så att det gäller ju att det här faktiskt leder till en bättre tillväxt i ekonomierna. Det ser vi nu och förväntar oss i USA exempelvis, men det gäller ju även Europa. Så det är två faktorer som är viktiga, både räntorna och tillväxten. Men man ska inte utesluta att det är någonting som kan vara en risk framöver, och det är självklart någonting vi bevakar noga.
om man, så fort man misstänker att de har svårt att betala tillbaka, så är det klart att då stiger ju räntorna kraftigt snabbt. Du, jag ska också nämna till er alla att vi kommer distribuera bilderna efteråt som Anna visade tidigare. Ja, nu ska vi släppa in er på chatten här. Gunilla, har vi någon fråga till Anna? Ja, vi har faktiskt flera frågor till Anna. Bland annat en som var inskickad redan med anmälan till det här seminariet. Det är Sven David Malmesved som undrar, och det här anknyter till det som ni diskuterade sist här. Hur ser Anna Breman på risken att länder drabbas av statsfinansiella bekymmer då många länder nu ökar sin statsskuld? För några år sedan skakades hela det finansiella systemet för att PIGS-länderna, det är väl Portugal, Italien, Grekland och Spanien om jag inte missminner mig, inte klarade sin upplåning. Nu har ett betydligt större antal länder lånat stora belopp, inklusive genom EU-obligationer. Behöver man som investerare ta detta i beaktande? Står vi inför en eventuell risk för en kommande finanskris? Alltså lite mer då än bara annat. På grund av ökad skuldsättning. Det är Sven David Malmesveds fråga. Men det är en bra fråga. Vi har ju diskuterat det. Och som jag sa så är en ökad skuldsättning alltid en risk. Men räntorna är betydligt lägre idag. Och centralbankerna köper ju också mer obligationer. Det gör man ju för att stötta ekonomin, inte för att stötta statsfinanserna. Det är oerhört viktigt att påpeka. Men det gör att vi har en allmänt låg räntenivå. Så att jag tycker att man självklart ska bevaka den här frågan. Men risken är ändå lägre idag, som jag sa, än vad den var för 10, 15 och 20 år sedan. Ja, men gott så. Vi har ytterligare frågor och det handlar om den svenska kronan. Hur den står sig i förhållande till dollar, pund och euro. Är det Ann på Shipley Sweden som undrar? Ja, det är också en väldigt viktig fråga. Och vår senaste prognos är en liten kronförstärkning under de kommande åren. Men en väldigt långsam och mild sådan. Och vi har gjort små revideringar i den prognosen. I början av året här nu så har vi ju sett att kronan försvagas lite mot dollarn. Även mot norska kronan, som jag vet är viktiga i västra Sverige. Är väldigt viktig för hela svenska ekonomi, ska jag säga. Ganska stabil mot euron. Men vår bedömning just nu är att kronan ligger kvar kring de här nivåerna och att vi bara ser en svag förstärkning som går väldigt gradvis. Kan vi ta en sista? Ja, varsågod. Det gäller Brexit och hur det påverkar relationen mellan Nordirland och Irland och vad ni har för syn på detta. Ja, det är en politisk fråga och det är svårt för oss att göra några prognoser på den typen av event och utveckling. Brexit har ju länge funnits med när vi har tittat på global ekonomi. Men just när det gäller de här politiska frågorna så är det väldigt svårt för mig att ha någon extra insyn eller kommentarer kring det, utan nu har vi det läge som vi har och den utveckling som vi ser, den tror jag att ni ska ställa till de som är statsvetare och gör politiska bedömningar. Anar det. Ja, var det, ja. Ja, det är för tillfället. Då, du visade ju en bild förut om att nedgången i USA var mindre än euroområdet, men uppgången i år, alltså förra året då, men uppgången i år är större än USA. Om vi inte bara tittar på att Biden nu har väldigt stora stimulanspaket, vilka andra skäl ser du till att euroområdet, som ju är vår överlägset viktigaste exportmarknad, går trögare? Det är ju inte första gången vi upplever detta. Nej, och det är bra, ska vi säga, att vi ser god möjlighet till en stark utveckling i USA, för det är viktigt för världsekonomin. Men såklart är det lite oroväckande att vi ser en något svagare utveckling i euroområdet, för det är väldigt viktigt för oss. Men förutsättningarna är lite annorlunda. Det ena är ju då finanspolitiken som är mer stimulativ i USA än i euroområdet, även om det händer en hel del inom euroområdet också på det området. Men en annan sak är faktiskt demografin, som jag nämnde. Man har en något yngre befolkning och inte lika åldrande befolkning, så det gör att arbetskraften växer snabbare och tillväxten påverkas väldigt mycket av hur många det är som finns i arbetskraften. Så att USA och Sverige är faktiskt lite lika där. Vi har ganska lik demografi. Vi har
under lång period. Båda går mot åldrande befolkningar men inte lika snabbt som exempelvis södra Europa. Och det påverkar lite den här potentialen i ekonomin som vi brukar prata om. Tillväxten, sysselsättningen är väldigt viktig för tillväxten. Det är två saker långsiktigt som driver tillväxt. Det är hur många som kan jobba och hur effektiva, det här vi kallar produktivitet, hur effektiv man är när man jobbar. Har man många som kommer in i arbetskraften, då ökar sysselsättningen mer. Och sen om man dessutom då blir mer produktiv, då ökar tillväxten ännu mer. Och USA och även Sverige ligger lite bättre till där än delar av Europa gör. Produktiviteten är ju väldigt intressant att diskutera. Och det blir mycket politik då, för det är mycket reformer och sånt som är viktiga där. Så kanske inte ska gå in på djupet på det här, men produktivitet tycker jag är något som ofta missas när man pratar välstånd. Alltså att har man hög produktivitet så får man mycket välstånd. Om man lägre produktivitet så blir det lägre. Det verkar som att det sambandet ibland glöms bort i den politiska debatten, men så är det. Jag är ledsen att jag avbröt det där, men jag håller helt med dig. Och det är en så svår fråga och den är svår att diskutera. För det är så här, jag tror att många stänger av när man nämner ordet produktivitet, för man, det är kanske lite oklart vad man menar med det. Men det är jätteviktigt för ett lands välstånd. Och det är ju, ofta är det industrin som faktiskt driver produktivitetsökningar. Det är därför det är så viktigt att vi har en stark och konkurrenskraftig industri som vi har i Sverige. Så jag tycker inte det är en fråga vi inte kan diskutera, men den glöms bort i debatten. Så jag tycker det är positivt att du lyfter det. Tarvar en timme till nästan, känner jag, om man verkligen ska prata om vilka. Men när du visar den här bilden på BNP, den här kurvan då, om det inte har blivit en pandemi och den, om man tar arean mellan kurvorna så får man någon form av kostnad för krisen. Har ni räknat ut den kostnaden totalt sett för Sverige? Den är ju fortfarande osäker, för det beror på hur god återhämtningen nu blir. Och den här kurvan som jag visade er, den är ju, det finns olika sätt att framställa det här, men den här är ju i nivå. Så att om vi verkligen lyckas då komma upp till den här prognosen som vi har nu, vilket jag faktiskt tror är möjligt, då blir det ju inte så stor kostnad långsiktigt för svensk ekonomi. För man får ett stort tapp, men sen så kommer tillväxten vara så pass god då att man återhämtar det tappet. Det som vi vet ofta händer tyvärr, det är ju att en del, nu pratar vi så här jobbiga ord igen, men produktionskapacitet går förlorad. Och i värsta fall så blir det en del av dem som hamnar i arbetslöshet som har svårt att komma tillbaka. Så att industrin går bra nu, det är väldigt bra, för det betyder att man har nog inte tappat så mycket produktionskapacitet, utan man får en snabb återhämtning och kan komma tillbaka till de här högre nivåer. Det är fortfarande mer osäkert kring arbetslösheten. Vi ser ju tendenser till att långtidsarbetslösheten ökar. Och det är det vi brukar kalla det persistens, när man ser att de här negativa effekterna av krisen biter sig fast. Så det är någonting vi behöver bevaka, att vi faktiskt ser att arbetsmarknaden får återhämta sig och att inte den här långtidsarbetslösheten biter sig fast. För tyvärr vet vi att om man är utanför arbetsmarknaden under lång period, då har det även på längre sikt negativa effekter för de individer. Och det är ju dåligt för hela Sverige att man får människor som står utanför. Så det här är en viktig fråga. Och tyvärr så igen, alltså finanspolitiken har ju de bästa verktygen där att hjälpa folk som hamnar i långtidsarbetslöshet. Det vi kan göra är ju att understötta återhämtningen genom att se till att kreditförsörjningen fungerar och att ränteläget fortsätter att vara lågt, så att hushåll och företagen får den här chansen att återhämta sig. Men någon siffra på antal miljarder som krisen har kostat, det har ni inte räknat ut? Nej, det har vi inte. Vi kan ju räkna ut hur stort tappet har varit nu, men kommer vi tillbaks till samma trendnivå, då kommer ju inte tappet långsiktigt vara så stort. Det är det som det gör det. Hur stor kostnad är det då? Har ni kommit fram till det? Nej, det är för tidigt. Ja, och det är klart, långsiktig arbetslöshet, det är ett strukturellt problem som ju kommer kosta pengar under lång tid om det blir så, såklart. Men det är en väldigt tung fråga det också. Vi har bara 3 minuter kvar och jag har en annan tung fråga. Om vi tar det globala, säkerhetspolitiska läget, handelskrig. Man pratar om en ekonomi i Asien, en annan ekonomi i Europa, USA. Och att det blir större barriärer däremellan.
Och det här med halvledarbristen, att det blir politik i det, att vi ska minsann inte exportera det till Kina eller tvärtom och hit och dit. Och så hörde jag att till och med den kinesiska industrin vad gäller halvledare, de vill absolut inte att man ska införa sådana här grejer, för de inser ju att vissa saker gör man i Europa är bra på, vissa saker gör man i USA är bra på, vissa saker gör man i Kina är bra på, och politikerna ser inte detta. De ser den färdiga produkten och så glömmer de att ja, men det är ju massa insatsvaror och så vidare som kommer från andra håll och så vidare. Hur ser ni på det säkerhetspolitiska läget och hur det kan påverka ekonomin och handeln och så vidare framöver? Är ni oroliga? Men jämfört med hur det var för 1-2 år sedan, då var det ju handelskonflikter, öppna handelskonflikter exempelvis mellan USA och Kina. Och där har ju, det är fortfarande så att de här konflikterna är inte över, men tonläget har dämpats. Så att det är ändå bättre nu än vad det var för några år sedan. Så det är positivt. Men jag delar din bedömning att det här är en stor fråga. Och den kommer leva kvar under lång tid framöver. Så de allmänna relationerna mellan ett stort land som USA och ett annat stort land, Kina, kommer vara oerhört viktiga för hur den globala ekonomin utvecklar sig. Och vi ska inte vara naiva och tro att det inte finns några spänningar kvar i sådana sammanhang. Men just nu tycker jag ändå man ska vara åtminstone försiktigt optimistisk. Som jag har sett i siffrorna, att handeln, global handel snabbt har kunnat återhämta sig. Och det finns mer av en god vilja att komma framåt i de här frågorna. Och vi har att de här olika internationella forumen när världsledare möts. Nu är det ju godare stämning igen. Så det är positivt. Men jag håller helt med dig om att det finns, man ska absolut inte vara naiv när det gäller de geopolitiska frågorna som påverkar många länder och i slutändan självklart även Sverige som är så exportberoende. Och därmed också Västsverige som ju är ännu mer exportberoende än landet som helhet. Ja, då är klockan i princip 10 här, Anna. Är det någonting kort du vill skicka med? Är det någon risk du ser för att ekonomin inte ska gå som det går förutom pandemin? Är det någonting mer du vill skicka med innan vi avslutar? Så har du 30 sekunder på dig. Nej, men jag vill nog framförallt säga att pandemin faktiskt inte är över och att vi måste vara uthålliga nu. Vi behöver se en återhämtning i hela svenska ekonomin. Och det är jättepositivt att global handel och exporten har kommit igång. Men vi behöver se att hela svenska ekonomin får återhämta sig. Och det är det viktiga just nu, att se till att det blir fallet. Tack så mycket, Anna, och jag ska säga till er som har tittat, tacka så mycket. Så ska vi säga också på återseende i höst, hoppas jag, då vi kanske har någon ny gäst från, eller kanske Anna igen, från Riksbanken och prata om hur det har gått och om vi då kan åka på spa eller åka till Italien eller ja, och gå på restaurang och ha trevligt. Och vi hoppas väl på det, att vaccinationen har löst den situationen. Återigen, tack så mycket för ni tittade och tack så mycket till Riksbanken och Anna Breman. Tack!